Hej och välkomna till Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Film och Bärs. Och idag ska vi prata om filmen Blödaren. Och Bärs. Det här är en svensk film, svensk skräckfilm. Med betoning på film och inte på skräck. Svensk skräckfilm från 80-talet. Har du hört talas om den här filmen innan? Överhuvudtaget? Känns det bättre efter nu när du har sett den? Känner du bättre? Alltså det är lite samma känsla som efter att ha sett A Serbian Film. Filmen börjar med två stycken ungdomar som är ute och går. Jag var typ 30, men ja. Då jag sa fan rätt. Två stycken 30-åringar föreställandes ungdomar som är ute och går. Ja, som bara drar omkring och sen helt plötsligt kommer de till ett hus. Och bara, åh, vilket läskigt hus. Och han bara, gå inte in där. Han bara, jag går in där. Hon bara, fan, du är så elak, varför går du in där? Ja, det var roligt. Häng med. Aldrig i livet. Jag tycker inte du heller ska gå in. Hela kåken är rutten. Du kan hämta grejerna, jag är strax tillbaka. Fy fan vad du är taskig. Så jäkla konstigt. Och sen, ja, jag tycker gå in här. Nej, gå inte in där. Jo, jag går in här. Ja, men vad fan! Vad du är taskig! Nu går jag hem utan dig! Jävligt rå stockholmska också. Hela filmen är film med väldigt rå stockholmska. Ja, det är det bästa. Det är det bästa. Det är det som är bra med det. Det är ju för fan stockholmska. Men, kom igen. Men mördaren kommer från ingenstans och bara dödar dem. Förtexterna kommer. Och sen klipper vi till en konsert i Folkets Park. Oh yeah. Där vi får träffa huvudpersonen, ett band som heter 80-tal Folkets Park. Vilken roll i Folkets Park. Som heter Rockcats. Uh-huh. Rockcats är ett gäng tjejer som alla har på sig något djurmönster. Och som faktiskt var ett riktigt rockband. Ja, de var ett riktigt rockband. Lägga till. Vi får se konserten, som jag tror är en riktig konsert. Det känns som det, som att det är en riktig konsert i Folkets Park som de bara filmar och klipper ner lite. Med sjukt dåligt ljud. Ja, sjukt. Sen hänger vi med dem lite backstage. I en evighet känns det som. Hej, tjena. Han måste bara knacka på. Oj, nu kommer det. Här kommer det. Håll i penna. Här på. Ja, jävligt sköna funtig, men kom hit en gång till. Ja, vi kommer. Annars får ni stryk. Håll käft så får du leva, hör du. Där alla killarna som är där antingen är för unga eller för gamla. Eller för gamla. Det är så jävligt, det här är världens konstigaste scen. Alltså, de sitter här och dricker typ öl och pratar. Och de pratar i mun på varandra. För de regisserar inte. Alltså de är värre att prata i mun på varandra än vad vi är. Ja. Då är det fan illa. Och liksom, och så det är totalt oregisserat. Och sen kommer det in massa så här glada killar som ska just spela glada. Kommer in bara, hej, hej! Tjena, brudar! Tjena! Fan, nice! Precis, så skriver de autografer helt random. Och alla killarna är antingen typ 14 eller typ 40. Och man bara, ska det här föreställa groupies? Eller var det bara så här, ja men de enda som vågade gå in var just ortens pedofiler som bara bestämde sig för det. Pedofiler och typ de som precis har kommit in i puberteten liksom, som bara, ha ha ha, så det...
Alltså skitkonstigt. Så det var jätteobehagligt. Sen är det över, sen åker de lite i sin buss. Sen stannar bussjäveln. Kan ju gå åt helvete. Och de bara bråkar i typ en halvtimme, känns det som, om ingenting. De bara babblar. De bara babblar. Har du stålar? Vadå stålar? Stålar är det enda vi snackar om i det här jävla bandet. Det är inte så konstigt. Hur fan ska vi kunna få tag i stålar när vi har jävla delar? Tror du att du är en jävla miljonär? Nej, fan ska jag kunna fördela när vi aldrig kommer till något gig? Vadå, skaffa ett jobb då? Sen tar de alla sina grejer och går bara rakt ut i skogen. Ja. De kommer till ett gammalt hus där de liksom bara håller på och fuckar runt. Ingenting händer. Och sen blev vi introducerade till för karaktären som hjälten, kan man. Vi kallar honom för Piff på grund av att han har Piffs jacka från räddningspatrullen. Ja, precis. Piff är vad jag tror är en skogsvaktare eller någonting. Ja. Och han pratar hela tiden med sin chef. Men vi hör aldrig vad chefen säger. Nej, här är också problemet att den är så jävla lågbudget, den här rullen. Mm. För att, alltså, de har ju en mick, va? Ja. En mick och en dålig kamera. Mic. En jättedålig mick och en okej kamera. Och, för den tiden. Och sen så snackar alltså... skogvaktaren pratar ju med Piff i en walkie-talkie. Mm. Och Piff pratar skånska. Så följaktligen förstår inte vi vad varken chefskogvaktaren eller Piff säger. Det gick bra, jag fick åtta stycken igår. Det verkar vara en efter min här, kom. Ja, det är bra, kupparna. Jo, förresten, Danne. Det var bara så att jag vet att jag visste ner till förvaltningen och att det står en nyttig buss uppe i skogen. Kan du kolla av märkena där omkring att det ser omkring en massa människor? Kom. Så det går liksom, det är massa minuter av förklarande dialog som ingen förklarar någonting. Alltså det är så jävla dumt. Det är bara så här, det är liksom skovaktar. Och Piff bara... Ja, nej, men vi sitter här, jag har precis ätit lunch, alltså jag hade någonting liksom. Åh, just det, lunchen, av någon anledning så sitter han och käkar bruna bönor. Ja, det ska jag göra. Jag ska bara käka först. Kan du säga mig om det är åska på gång, kom? Ja, det är kul som du skulle dra ett kör nu. Men ät först och så återkommer du till mig sen. Klart slut. Klart slut. Det var hans riktiga lunch, tror jag. De bara, vi måste filma nu. Vi har käkat. Okej, då. Vi får filma runt det här på något sätt. Men sen ror han runt i sin jävla kanot. Han ror runt, han stöter på tjejen från början som har varit precis, här i tre månader. Paret, om ni kommer ihåg det första paret. Ja, som har varit här i tre månader. Mm. Hon springer iväg. Ja, och hittar sen henne så här blodig och bara, jag ska hjälpa dig. Och hon bara, aah! Så springer hon. Ja. Och några, och det är också så här konstigt. Alltså varför jag får punktera det där taffliga jävla regin. Mm. Som gör liksom att, alltså, regissören har liksom förväntat sig att vi kan läsa tankar, vi som tittar på filmen. För om någon annan så ska vi förstå att anledningen till att han jagar den här tjejen 3 meter och sen vänder och lubbar tillbaka till kanoten är för att han ska paddla efter henne. För av någon anledning så förstår han, vilket absolut ingen annan gör, för det finns ingen anledning till att vi skulle förstå det, att hon tänker springa längs med den jävla kanalen dessutom. Ja. Och jag vet inte, men det är bara så här, it makes no fucking sense. Det är så mycket som regissören bara... i det här fallet är Hans Hattvig, före detta chefredaktör för tidningen Okej. Som de faktiskt hittar i filmen. De bara läser Okej och bara, ja, då är det över. Typ kolla på nakna snubbar. Ja. Jävla nulle, jävla nulle. Nej. Nej. Sen, och under tiden det här händer så bara tjejerna bara drar omkring och blödaren, mördaren alltså, som vi får höra en backstory om lite tidigare.
Läkarna kunde inte hjälpa honom. Mamma fick en knäpp och försökte dränka både sig själv och pojken. Hon klädde upp ungen och sig själv i fina kläder. Och så rodde hon ut på ån. Så kastade hon i pojken i vattnet och så hoppade hon själv efter. Hon drunknade men pojken räddades av en anställd på gården. Han bara följer efter dem i bakgrunden och ser pervig ut. Han bara går runt och säger, han är skallig och han har blod i ansiktet och han har en jävla läderoverall på sig. Ja, typ. Så går han runt med sin barnvagn och gör miner till kameran. De går omkring och sen helt plötsligt är det en tjej som bara, jag glömde den här. Fan, jag tappar min ring. Så går hon ner till vattnet där de var, där de läste tidningen. Och helt plötsligt från ingenstans kommer blödaren och bara och musiken i den här filmen är förskräcklig. Åh gud, jag har fortfarande ont i öronen. Jag har fått tinnitus av den. Hjält. Ja. En ton också hur länge som helst. När det blir läskigt då trycker han på en tangent i 5 år. Ja, ni fattar. Ja, ni fattar. Men när han kommer så hon ser hon bara så klättrar hon iväg och det är som att musiken tycker att den här scenen var pinsam för den bara Så han mördar henne på väldigt förvirrande sätt. Mördar hon? Han tafsar ihjäl henne. Ja, det är just det. Och sen är människan död. Man bara, vem fan ibland, dör av ibland, det här? Ibland är de döda. Ibland är de döda. Inte riktigt. Hon dör. Eller som när de ska brottas. Han slänger sig ner bredvid. Och så springer de iväg. Alltså grejen är den att jag tror fan att den här filmen, en visuellt tema i den här filmen är rövar. Som den här regissören är det enda i stort sett. Det är tjejrövar, blödarens röv och mer tjejrövar och hjältens röv. Det är bara... för det här är också en 80-talsfilm, alltså The Time of Tight Fucking Jeans liksom. I diverse intressanta färger. Jeansen, alltså inte rumporna. Nej. Lyckligtvis. Vi ska tillbaka till filmen. Han dödar henne genom att smeka henne tills hon dör. Sen ska den andra tjejen gå och hitta henne. Och hon hittar henne död, som springer iväg. Och blödaren springer efter henne som om han vore långben. Grejen är att det är svårt att prata om vad den här filmen handlar om. För att den handlar inte om någonting. Nej, överhuvudtaget. Den ska vara läskig. Ja, jag tror det. Det tror jag är meningen. Det är bara en massa tjejer som går omkring i en skog. Och då dyker en gammeldags snuskummer upp och tafsar med blod i ansiktet. Och tafsar på dem och sticker ut tungan. Det är det enda den här filmen är. Finns det någon telefon här? Hallå? Och det håller på så tills det är en tjej kvar och blödan jagar henne. Och från ingenstans så kommer Piff. Och han ser... Piff ser
Piff, ja! Piff kommer från ingenstans och han ser liksom blöden stå och typ rycka i henne. Hans första tanke är att ta upp sin två pipiga hagelbössa och skjuta. Han är en jävla skogsvaktare, så när är de så här beväpnade med två pipiga hagelbössor? Han skjuter och han missar, antar jag. Så jagar han efter honom. Och så han sätter henne, just han sätter henne i bilen. Ja. Så jagar han efter blödaren. Och blödaren... Sitt kvar i bilen. Han är jätteskåns. Det finns ju ingenting som är... heller särskilt auktoritärt med skånska. Jag sitter kvar i bilen! Kan du göra det? Kan du sitta kvar i bilen? Ja, det är bra! Bara för att jag skulle kolla mina myntfjällor som jag kom förbi här. Men Puff! Ja. Tiff menar jag. Piff jagar blödaren i blödarens hus och blödaren hoppar ner från taket och typ stryper honom, som du förklarar, på det värsta sättet någonsin. Ah, så här. Nej, det var till och med ännu värre. Ja, för att han, visa först, för han det blödan gör, alltså ja. Först så sätter han en bra klassisk rear naked, som man kallar den nu för tiden, alltså sån, lås och skydda här bak. Ja. Så här sätter det en bra sytning, ja. Som ni ser nu på Anton, att den här sitter ju liksom. Ja. Ja. Men när han gör det, för att de kan ju inte fightas. Men han gör det i alla fall så här, så håller de lite och sen så glider de ner. Ja. Och då hamnar de liksom så här. Det finns ju ingenting här. Nej. Det är bara luft. Det ser ju ni också. Han trycker med hans haka. Han trycker liksom lite på hans haka. Tills han svimmar. En, två, tre. Ja, nu är han död. Ja. Tills han svimmar. Hur som helst. Han vaknar till slut och blödan håller på att binda fast henne med ett bälte för att göra vad vet jag inte. Han bara ska stå där och bara... Ja, precis. Ja. Och så kommer hjälten från ingenstans och skjuter honom. Sen vaknar hon från en dröm. Och vi visste det, blödan. När han dog. Rövfokus. Den här filmen är all ass. Det är verkligen det de som... No violence på. And all ass. No violence and all ass. Och så vaknar hon från en dröm och bara... Sen är den slut. Skulle du rekommendera den här filmen? Nej, gud nej. Nej, alltså jag skulle kanske rekommendera om man ska ha en temakväll. Om man typ ska, jag vet inte, ha en triple feature. Vi hade kul när vi kollade på den. Men alltså, säg att det ska vara en... Men vi ska kolla på så här weird ass B-rullar. Ja. Absolut. För det här är nog en av de konstigaste... Det finns ju en charm... Filmer. På den fronten jag sett. Det finns ju en charm i det faktum att den är svensk också. Ja, precis. Det är bara någonting roligt att de bara, men vi gör en film. Ja. Vi gör en skräckfilm, det går nog bra. Vi tar en kamera och massa... Jag får känns att det var ganska vanligt på typ 70-80-talet att man gjorde så. Det var jättevanligt. För det finns ju flera, så åker man typ sub-DVD så kan de säkert ta fram. Det finns, det finns liksom. Jättemånga filmer som var filmade på VHS. För den här gick direkt till DVD, inte DVD. Den gick direkt till VHS på den tiden. Direkt till Blu-ray, ja. Den gick direkt till VHS och hyrdes ut så. Det var jättemånga filmer på den tiden som bara är filmade på VHS-kamera. Ja. Gavs ut för någon hyrde den och så hade de ett nice omslag också. Och gärna marknadsförda typ så här
väldigt överdrivet liksom. Mm. Typ den här filmen är förbjuden i 50 länder. 50 länder. Ja. Den är förbjuden i Brunei. Sultanen bara nej, det här är inte. Det här är inte våldsamt. Kosher alltså. Det här är inte okej liksom. Ja, nej men men annars alltså jag har sett den här ungefär 3-4 gånger vid olika tillfällen. Bara. Vilket gör dig lite sjuk i huvudet känner jag. Ja, inte lite, men nej. men jag skulle rekommendera att om man hade just en sån temakväll. Mm. Men som filmsätt nej. Mm. Möjligtvis också som avskräckande exempel om man pluggar film seriöst. Mm. Om man alltså vill lära sig filmskapande. Ja. Så som ett exempel på så här bör du inte göra. Mm. Sure. Och i och för sig som du påpekar, det fanns vissa bra kameraåkningar och vissa bra här och där bra grejer, men jag har sett värre kamerarbete, det har jag faktiskt gjort i den här typen av film. Man förväntar sig att den här skulle vara värre. Men generellt sett nej, det skulle jag inte göra. Men då är det gjort i alla fall, så tack för idag. Film och bärs. Thank you.